Hej, hej! Och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Ja, men Chris, vippigt, min lille vän. Hej, fan! Hej, mormor! Vad gör du, min lille? Jag är i köket. Det gör du, ja. Nej, är. Inte gör. Jag gör inte köket. Jag är i köket. Inte hoppa i soffan. Din fula tant. Man ska vara snäll. Har du hört att vi ska fortsätta med det här om vi får över 2000 tummar upp? Ja! Nej, det gjorde ju ont. Ja, rätt i huvudet på dig, kärring. Tur att jag har två. Ja, två huvuden eller två kärringar? Jag har två huvuden. Momo? Ja, då har min son. Vet du vad mamma sa? Nej, det vet inte jag. Att Momo hade hängt tuttan. Det var roligt, tyckte jag. Nej! Tycker jag du är lite dålig? Jag missade, mamma. Oj. Jag blir arg på dig. Vad gjorde du nu, mamma? Jag diskar. Kolla här, mamma. Aj, din lilla illbatting. Mommos vas. Det var mommos vas jag kastade mommos ansikte. Vad sa du? Det var mommos vas jag kastade i mommos ansikte. Man ska vara snäll. Momo? Du tog fel piller. Ja, det är jag. Vet du vad jag gjorde när jag var liten? Jag bajsade på dig. Jag hittade en flaska. Aj! Och det var en sprit i den. Och då sa farfar såhär. Testa! Jag tände eld på den, fan. Aj! Det bränner! Och då tände jag eld på den. Aj, aj, aj. Varför gör du så här mot mig? Vad har jag gjort för att förtjäna detta? Och då sa farfar. Bra, min son. Men använd med bensin. Ah, vad fan? Använd bensin nästa gång. Då gör det ont. Jag vill inte vara mer. Momo? Ja. Vet du vad jag gjorde? Det var något jävla tjat på dig. När jag var liten, momo. Ja, vad är vill dig? Vet du vad jag gjorde då? Aj, ditt skam. Jag brände mig på en stegpanna. Ja, det gjorde ont faktiskt. Hörru. Ja. Det gjorde mor, ont. Mor orkar inte. Momo är trött. Momo är trött med fan. Mormor har tappat det fullständigt. Jag gick in i väggen här nere. Ja, det är stressigt att vara barn nu för tiden. Oj! Vad är det här? Det vet inte du. Momo, vad är det här? Ja, du får förklara för mig så ska jag berätta. Det är den med Momo. Jag hittade en rund grej. Du hittade en rund grej. Kan det vara en klocka? Nej, det är en liten knopp på mitten. Ja, det är din far. Hör du ditt lilla, lilla äckelpäron? Inte spruta mig i ansiktet. Man ska vara snäll. Momo, jag har aldrig fått kläder av Momo. Nej, det har du inte. Vad hände där då? Jävlar, jag missade. Du är dålig. Jag är dålig, Momo. Ja. Det är tur att det inte är jag som ska byta din blöja. Du får gå med den blöjan tills till mamma kommer hem. Jag är inte dålig i magen, det är dum snut. Jag är dålig på att kasta bomber. Ja, det är ju det jag menar. Det är kasta bomber, det var vad din morfar sa om att kacka i brallan. Kasta bomber, vad sa han när han gjorde? Ja, det var inget, Momo. Det var inget. Det kolla var det här! Inte, kolla här, Momo! Ja, du är så dålig! Det är inte jag som är dålig, det är stekpannan som är för lätt! Är den för lätt? Oj, så. Vad gör du nu, Momo? Jag kastar stekpannan i garderoben. Momo! Jag hittar en liten grej till dig! Jag vill inte ha en liten grej. Jo! Den nej. Luktar svavel. Nej. Jaha, är det satans jävel nu då? Nej. Men vart fan är mina piller?
Ja, vad är det, mitt barn? Titta vad jag har. Vad tog du vägen, mamma? Jag är och bajsar. Inte baja, Maja. Mamma. Jag stängde in mamma och hon är dum i huvudet. Ditt lilla skam! Det var hon lite rädd, mamma. Mamma har ont i magen. Mamma har ont i magen. Mamma har fastnat i torkstället. Jag kommer och hjälper dig. Jag måste plocka blommor. Vart är du? Oj. Ditt lilla äggtratt. Nej! Jag ska fisa dig i ansiktet. Nej! Jag gömmer mig här så länge. Det ska jag göra, det gör. Ja, sticker nu! Vad fan tog du? Vad fan, hej, du var ju då där! Lilla äckel. Jag hoppar ner. Oj! Mamma mår lite dåligt. Mamma, vart alla nycklarna? De är i nyckelskåpet, tror jag kanske. Jag minns inte. Mamma, jag har hittat inte... Varför öppnar jag dörrarna i mitt ansikte för? Det vet inte mamma, du. Mamma, jag har inte hittat några mer nycklar nu. Det är för att du är dålig. Mamma, jag sitter fast fan. Ska mamma komma och sparka lite på nej, dig? Nej, men jag sitter fast. Jag kom loss. Du är så duktig och kreativ. Jag rör mig som en sköldpadda på jag vet inte vad. På land. På halis. Ja, men det finns här landsköldpaddor också, mitt barn. Barn, dum fan. Hur fan ska jag... Så. Ditt lilla ägg. Vänta bara tills jag får tag på dig. Vänta jag du. Jag sparkar dig till Mariannelund. Nej, inte till Halmstad. Nej, det var inte det jag sa. Nej, men det är alltid Halmstad. Hästleholm tänker du på. Mamma, hur många tummar skulle vi få? 2000 tummar. Ja, men ditt lilla ägg. Vänta bara, jag står här och plockar blommor till din mor. För hon är... Mamma, kolla på det här. Det står vodka på den här. Ja, men ditt lilla ägghål. Ja, jag ska ta och dräpa dig. Och sen bajsade jag ute och då blev det ett ägghål. Ägghål. Ja. Fattar du, mamma? Jag förstår faktiskt inte vad du menar. Ägget kommer ut från hålet och blir ett ägghål. Ja, men är det inte ett ägghål från början då? Nej, det är bara ett hål. Det är bara ett hål. Ja, det är ett hål bara. Det är bara det. Mamma, du står här i min peri att jag ska döda dig. Och varför har du massa text i ansiktet? Det är för jag är en robot. Jag ramlar. Andra gången jag ramlar ner här nu. Jag vill ha en nyckel till så jag kan... Skitsaksamma, nu tar vi kastkniven. Nej, men lille barn, du ska inte leka med knivar. Minns du vad som hände med din morfar? Ja, han fick en kniv i strupen, men han överlevde. Det lilla ägg. Bra åt Fanders. Åh, mamma. Ja. Ja, du har lagt barnbarn på hyllan. Du har lagt barnbarnslivet på hyllan, mamma. Ja, det var länge sedan. Nej! Ditt lilla as, kom hit. Stå inte där och kampa. Jag kampar. Jag kommer ihåg ett spel som heter Doom. Ja, men ditt lilla aj, rätt i mitt... Vad fan, ditt lilla as. Nej, nej, nej. Det gör ju jätteont, ditt lilla. Precis som morfar. Rätt i strupen. Jag har lite svårt att andas nu, mitt barn. Ja, jag förstår det, mommo. Ja! Är ditt lilla päronfoster? Nej, men fan! Måste städa lite på ditt rum, säger du. Mamma, var tog kniven vägen? Den är i min hals. Nej, men jag kastade en till kniv och den försvann. Aj. Ja, men ditt lilla äckel. Jag sitter fast i ditt ben. Jag sitter fast i... Fan, nu ramlar mormor. Flytta på dig, kärringen. Jag ska flytta på dig. Aj! Nej! Din lilla äckel, jag tror jag hittar kniven. Jag hittar ingen... Vadå? Skit i det du. Mormor tar din kniv nu. Mamma, jag vill också ha kniven. Det är min kniv. Jag har köpt kniven för mina egna nycklar. Du har inga nycklar kvar.
Och den som inte nycklar har får gå med rumpan bar. Jag hatar de här dörrarna, Momo. Ja, du hatar ett väldigt starkt ord. Ja, men jag hatar de här dörrarna. Varför gör du det? Momo, varför finns det inga... Här finns det för fan nycklar. Kom igen med nycklarna. Ska du ha din kniv eller? Nycklar. Jag hade missat ett helt rör. Vad gör du med kniven? Jag kastar den på dig. Aj. Varför rapar du mitt i spark? Fan! Jag fällde dig, kärring. Jävlar, min höftled är led. Du har en kula i leden. Ja, det har jag. En järnkula. Ja, det är från 1874 års. Momo, jag hittade en motorsåg. Vad sa du nu? Jag hittade en motorsåg. Nej, det har du inte hittat. Jo. Vart ska jag någonstans? Här, Momo, kolla motorsågen. Aj! Aj! Rätt i huvudet, Momo. Vad fan? Ja, nu kan man se att vi är släkt. Aj, ditt jävla oss. Ja. Jag har så otroligt ont i hela min stackars gamla kropp. Jag tar den här och äter jag. Aj, aj. Ditt lilla äckelberg. Jag är en liten tjockis. Jag har en kniv i skallen. Gott folk, tänk du på att detta var ett spel så man ska inte springa runt och kasta kniv på folk. Det är jävligt obra faktiskt. Det är faktiskt olagligt också, så gör inte det. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Vi satsar på 2000 tummar upp så kommer ett nytt avsnitt. Ses imorgon. Hej då.